Varmt välkommen till denna meditation. Sätt eller lägg dig bekvämt. Ta några djupa andetag. Och låt kroppen slappna av. Och känn hur du landar in ordentligt i kroppen. Och du kan se dina tankar som små fluffiga moln på en blå himmel. Och låt alla tankar bara få segla förbi. Ta några djupa andetag och andas ut all luft som du har i dina lungor. Och föreställ dig nu att du står i en väldigt vacker trädgård. Du är omgiven av vackra träd och blommor i alla olika färger. Det är gröna böljande gräsmattor under dina fötter. Och trädgården är full av fjärilar och fåglar som förnöjsamt flyger omkring. Du går några steg fram i trädgården. Och där ser du en vit hängmatta mellan två träd. Och du går fram och tar dig upp i hängmattan. Och lägger dig till rätta. Och känn hur du vaggas. Det enda som existerar är här och nu. Och du gungar fridfullt fram och tillbaka och tittar på fåglarna och fjärilarna och träden och himlen. Du känner en stark känsla av stillhet, fridfullhet och frihet.
Du släpper nu taget om allt runt omkring dig som inte längre gynnar dig. Du känner acceptans att allt är precis som det är menat att vara. Och du känner tillit att allt är enligt ditt högsta bästa. Du känner dig trygg som ett barn där du ligger och gungar. Och du släpper alla tankar som stressar dig. De får segla iväg som små vita moln på den blåa himlen. Och djupt, djupt inom dig så tänds det en strimma av vitt ljus. Av hopp och glädje och tillit. Och den här strimman av ljus djupt inom dig expanderar nu och växer och sprider sig som ringar på vattnet genom hela din kropp. Och helar och läker och balanserar ditt känslomässiga system. Det vita ljuset expanderar nu ut genom din hud, ut genom din kropp och renar hela din aura. Och det vita ljuset sprider sig som ringar på vattnet ut över hela trädgården. Ut över hela jorden och ut över hela universum. Du känner dig trygg och hoppfull, tillitsfull och tacksam för allt du är. Du är en fantastisk människa som alltid gör och har gjort ditt allra, allra bästa. Du har gett så mycket av dig själv, spridit så mycket glädje och vänskap och kärlek. Du är unik och du är värdefull. Och precis här och nu, i tiden utan slut, så fylls du på och helas och renas och läks i djupet av dig själv. Så att din framtid känns ljus och hoppfull.
Du lämnar nu hängmattan och kommer tillbaks ner i trädgården. Och där kommer hundar och katter nära dig, stryker sig mot dig och ger dig kärlek och visar sin tacksamhet för det som är du. Den unika, fantastiska människa som är du. Och du kommer nu sakta tillbaks till rummet eller platsen där du sitter eller ligger. På nytt född med vit, härlig, underbar energi och kraft.